Aktien har rasat. Du passar på fyndköper. Problemet är bara att den fortsätter rasa. Du önskar att du hade köpt någonstans här vid botten. och inte där uppe. Här kommer fyra tips på hur du kan tajma aktier bättre. och undvika de här misstagen. Tips ett, Vill vi ha aktien på botten? måste vi veta att Den kan vända uppåt. Därför kollar vi varför den går ner. Förbjuds deras produkter är det bara bättre konkurrenter. eller riskerar de konkurs? Då kanske aktien aldrig repar sig. Men om det är ett kvalitetsbolag, bara att hypen är borta eller att det bara är bara överdriven oro, då kan vi passa på att fynda i aktien. Tips två, vänta in beskedet. Är det så att alla är oroliga för nästa kvartalsrapport? Köp inte här borta. Vänta! tills de kommer med sin rapport. och Är det så att rapporten är bra ja då kan vi köpa. Nu är det mycket mindre risk. Och dessutom, Även om det inte är botten, är det ofta klart lägre pris än om vi hade köpt tidigt. Tips 3. Timing är svårt. Därför delar du upp ditt köp i flera omgångar. Istället för att köpa allting på en gång kanske du delar upp det i åtta olika köp. Och fördelar det över tid. På det sättet får du några gånger du köper det billigt, några gånger du köper det dyrt men i genomsnitt får du ett hyfsat pris. Tips 4. Kolla in MA200. När aktiepriset går över MA200, som är den gula linjen, då brukar man säga brukar att det är en köpsignal. Det här är ett av många verktyg. man kan använda. Och Vill man göra det på Nordnet då kan man gå in på vilken aktie som helst. Kolla in att det står dag, och inte veckor eller månader. Sen trycker du på teknisk analys. Då får du fram en meny. Och så fyller du i att perioden ska vara 200. trycker på spara. Det var fyra tips. Följ Nordnet Sverige. för att lära